Ja, hadde ikke sikkert i den halve da. Det er litt sikkert da. Sikkert da, det er rart. Skjønner det var viktigere faktisk å ta ut den jævla Mercy når jeg selv. Du har en gubbe i rygg, ser du inte? Nej, jag skjuter dem. Nu kör vi. Jag får gå upp här. Ja, jag tog det. Nej, det blir inte. Åh! En Widow ult på det. Åh! Det är bara för att... Åh, okej. Det är ultat. Och Nano har allt på. Det är strålet. Nej, jag glömde att jag skulle gå ut efter dig där! Jag fick henne, nu vinner vi. Lägg dig. Jag pushar, pushar. Åh, jag trodde jag skulle kunna gå igenom minnen. Vi kan. Pusha in på det. Yeah, fuck.